Hej och välkomna till Västergötlands fotbollförbunds tävlingskommitté informationsfilm om motionerna till representantskapsmötet på damsidan. Vi kommer framförallt att prata om U-lagens vara eller icke vara i seriepyramiden. Det är en fråga som vi i tävlingskommittén tycker är komplicerad, den är viktig och det finns väldigt bra argument från båda sidor. Så att vi vill med detta avsnitt kunna komma ut med så mycket information som möjligt så att föreningarna har så god kunskap som möjligt när man ska rösta på repskapet. Då har vi fått in följande motioner till Västergötlands fotbollförbunds representantskapsmöte som rör dam- och flickfotboll. Vi har motioner från Jula BK, Moholms SK, Vänersborgs IF, Vargöns IK och Sarpträdets FK om att ta bort U-lagen från representationsserierna. Vi har en motion från Jula BK om att det endast ska få spelas 11 mot 11 i våra A-lagsserier. Vi har en motion från Vänersborgs IF om att samarbeta över förbundsgränserna vad det gäller seriespel. Och vi har en motion från Vänersborgs IF om att förlägga seriespelet till hela april till och med oktober. Men vi kommer idag att fokusera på U-lagens medverkan eller inte i representationsserierna. Och då har vi följande förutsättningar när vi går in i det här. Och vi utgår ifrån 2021 års seriespel och när vi diskuterar A- och U-lagsfotbollen. Och vi har 118 seniorlag som är med och spelar. Och vi har 16 A-lag som har begärt möjligheten att spela 9 mot 9 i våra representationsserier. Det ska vi ha med oss när vi tittar på det här. Ja, vi har en historik när det gäller U-lag i seriepyramiden. Det var så här att 2010 togs farmaklubbarna bort ur seriesystemet. Istället tog diskussionen om att U-lag skulle få spela i A-serierna fart. Representantskapet 2012 så motionerade Mariestads Boys FF om en rak seriepyramid. Repskapet avslog motionen. 2013 motionerade Mariestads Boys FF återigen om en rak seriepyramid där Division 1-föreningarnas U-lag fick spela Division 3. Repskapet biföll då motionen. På representantskapet 2014 så kom motioner från Skara FC, Gullspångs IF, Hova IF och IF Weimer om att U-lagen åter skulle spela U-lagsserier. Repskapet röstade med en rösts marginal 47-46 för att motionen skulle bifallas. Representantskapet 2015 då motionerade IK Gautio om att U-lagen åter skulle få spela i A-lagsserierna. Repskapet avslog motionen och nu med tillägget att förhållandet skulle gälla i 3 år. 2016 till 2018. Detta fick till följd att 2018 så motionerade Mariestads Boys FF om att införa en rak seriepyramid. Motionen bifölls med 40-27 och det beslöts att systemet ska gälla i första hand i 3 år, 2019 till 2021. På representantskapet 2019 så motionerade Mellby om en begränsning av antalet spelare från A-lag i division 2 och 3 till nästa U-lagsmatch. Förslaget från Mellby IK var 4 dubbleringar, men beslutet blev att det antal spelare som överstiger 11 får spela i nästa U-lagsmatch. Här är det ju avbytarsystem och då kan det inte regleras exakt vilka spelare som dubblerar. När vi tittar på det här så har vi också då tävlingsbestämmelser och representationsrätten inom den egna föreningen. Och här så har vi då A-lag som har sitt U-lag i en U-lagsserie. Och där har man ju då fri disponeringsrätt mellan A- och U-lag. Vi har sedan A-lag som spelar i Damallsvenskan ner till division 1 som har ersättarsystem. Där har vi då ersättarna som får gå ner och spela i U-lagen i division 3 och 4. Och den sista varianten är ju då A-lag som spelar i division 2 och 3 och till och med division 4 där vi har avbytarsystem och där har vi då så att det antal spelare man har utöver 11 har rätt att spela i nästa
U-lagsmatch. Den senaste A-lagsmatchen är styrande. Då ska vi gå in och titta på hur seriepyramiden med Västgötalagen ser ut. Vi har ju lag från Elitettan ner till Division 4. Och vi har räknat upp alla lag. Och det här är 2021 års serier. Där vi har två lag i Elitettan. Och vi har sedan då lag i två stycken Division 1-serier. Vi har 8 stycken där. Som är förbundsserier. Sedan så är det så att våra Division 2-lag finns med i två serier. Där Västergötland administrerar en. Och där Bohuslän Dalsland administrerar en annan. Totalt sett så finns det 8 stycken Division 2-serier i Götaland. När vi kommer ner på Division 3 så har vi ju två serier. Och här ser vi då de vitmarkerade lagen i de två serierna som är A-lag. Och vi har markerat ut de U-lagen med gul text. Och går vi och tittar på hur det skulle kunna se ut utan U-lag i Division 3. Om vi tänker oss att det här skulle varit året som har varit, så har vi plockat in resultatet från 2020 och gjort nya serier. Och vi ser två stycken Division 3-serier som de skulle kunna se ut utan U-lag året som vi har nu genomfört. Och vi har då fått plocka upp lag från både kval och placeringar i serien för att få ihop laget tidigare. Går vi ner till Division 4 så har vi ju då 6 serier med 10 lag i varje serie. Och det är det mesta antalet serier som Västergötland har haft på Division 4-nivå. Och här samma sak, vi ser U-lagen i gult och A-lagen i vitt. Här kan vi också notera att vi har 16 A-lag som har begärt möjligheten att få spela 9 mot 9 vid behov. Och det är ju så att vi i våra tävlingsbestämmelser så har vi sagt att i samband med kallelse har jag möjlighet då att spela 9 mot 9 om jag meddelar motståndarlaget det. Och då får jag bara åka med max 12 spelare. Vi vet inte exakt hur många matcher som har spelats 9 mot 9. Men om vi ska ha någon uppfattning så ligger det någonstans kanske mellan 3-6 matcher. Det behöver ju inte vara så att matcher som har spelats med 12 spelare har spelats 9 mot 9. Målsättningen är ju alltid att försöka spela 11 mot 11. Men i dagsläget så har vi inte haft något system för att markera om matcherna har genomförts 9 mot 9. Vi går vidare till Division 4-serier som här då, 3 stycken som består utan U-lag. Vi går från 6-3 och det här är då baserat på 2020 års resultat. Och vi får ihop 3 serier med 11 lag. Och det är det antalet som det blir och kan givetvis minskas om det lag som utgår. Går vi vidare härifrån så har vi idag en serie på 10 lag som har valt att spela vanlig U-lagsfotboll med fri representationsrätt inom föreningen. Och den serien som ni såg var ju då bestod av lag från hela distriktet. Skulle man plocka ner U-lagen från representationsserierna till en U-lagsserie så får vi ihop 5 serier. Då den vänstra serien som vi kallar för division utvecklingsserie Västergötland är lag som i år spelade division 3 fotboll eller högre. Nej, division 3 fotboll med sitt U-lag. Och sedan har vi resterande U-lag från representationsserierna i de 4 andra serierna plus
de lagen som spelade i utvecklingsserierna. De 10 lagen. Så skulle en seriepyramid i Västergötland kunna se ut med och utan U-lag. Då kommer vi till anledningar till att ej tillåta U-lag i A-lagsserier. Och det är motionärernas argument för att få bort U-lagen ur A-lagsserierna då. Och de lyder så här att man missbrukar spelardisponeringen, plockar ut för stora spelartrupper till A-lagsmatcherna och så man kan använda startspelare från A-laget till U-laget. Landsbygdsföreningar tappar spelare till större föreningar som kan erbjuda både A-lagsspel i högre division samt U-lagsspel i samma serie som man kommer ifrån om man inte tar plats i laget. Det utarmar damfotbollen då fler föreningar lägger ner, framförallt utanför tätorten. Det utarmar engagemanget i föreningslivet men också på spelarnivå då serierna inte blir attraktiva då A-lag möter U-lag från olika föreningar. Överlevnadsfråga. Tråkigt och olycklig konsekvens att slagkraften i de olika U-lagen är helt olika beroende på förläggning av föreningens A-lagsmatcher, resor, hemma- och bortamatch och så vidare. Det är svårt för A-lag som har engagemanget att ta sig uppåt i seriesystemet. Division 1 och 2-lag har andra resurser. Bilda egna U-lagsserier, samla division 1 och 2 och 3-föreningar i egen serie för utvecklande matcher. Och att tillåta endast 11 mot 11 spel i representationsserier. Vi har också tittat då på hur övriga Götalands distrikt gör i frågan. Och vi har fått svar från Skåne där man har fått in flera gånger motioner om att ha U-lag i seriepyramiden. Det har avslagits varje gång men distriktet har stor respekt för båda sidor i frågan. I Halland har man inte U-lag i seriepyramiden och har inte för avsikt att införa det heller. Göteborg och Östergötland har U-lag i seriepyramiden och vill även införa det i division 2. I Småland och Blekinge är man positiva till att ha U-lag i seriespelet. Man har det och föreningarna är positiva. Och Bohuslän och Dalsland har en gemensam serie och där får även där får U-lagen vara med då i seriepyramiden och där är det nödvändigt för seriernas överlevnad. Och vi ska titta lite på en utredning som Svenska fotbollsförbundet har hållit på med som kallas för damserieutredningen och här så har det kommit in en motion till Svenska fotbollsförbundet att damsegrarna i division 1 ska gå upp utan att behöva kvala till elitettan. Det är Brommapojkarna i Stockholm som har ställt den motionen till svenska skrepskap och man har utrett det här och man har tagit med det i en översyn utav elitfotbollen, förbundsserierna och man har kommit fram till att man ska utöka damallsvenskan till nästa år och i och med det så fick ju vi i år en 9:e plats till division 1 från våra division 2-serier i Götaland. Och i och med det här så ligger det ett förslag till Svenska fotbollsförbundets repskap den 26 november att man vill minska division 1-serierna från 6 till 3 stycken serier, vilket vi i Västergötland är negativa till. För att det blir en smal distriktspyramid och långa resor nere i distrikten, eller i Götaland i första hand med division 2. Ser man på det här förslaget om det här skulle gå igenom så inför 2023 i Götaland så skulle det komma ner någonstans 13 till 14 lag ner till våran division 2 för att man bantar då från 6 till 3 serier.
Och följdverkan skulle ju då komma även på våra division 2-serier. Den här uträkningen då, när vi tittar på division 2 2023, får då ner 20 lag från division 1. Och så kommer från 2022 även då 20 lag som placerade sig som tvåa och trea i de 8 division 2-serierna plus de 4 lagen som inte kvalade upp till ettan att hamna, tillsammans med 8 seriesegrare som via kval tog sig upp till tvåan. Detta är ju då en av flera olika varianter på hur det skulle kunna se ut om damserieutredningen kommer att få fullt mandat på Svenskas repskap den 26 november. Och det här håller på att utredas hur man skulle kunna gå vidare i Götaland. Då tycker vi i tävlingskommittén att vi har informerat här, och vi vill också bjuda in till alla föreningar till ett teamsmöte den 2 november klockan 18.30. Och då vill vi gärna ha in synpunkter och frågor från föreningar. Och en inbjudan till det mötet kommer att gå ut till alla föreningar imorgon fredag den 22 oktober. Jag och P.O. Karlsson tackar för oss. Tack.